Du, en sak vi måste reda ut här och nu på en gång. Ja. Sociala medier. Vad är grejen? Vad har hänt? Vad gör du? Tack för ikväll. Ja. Du vågar vägra. Jag vågar vägra. Jag har inte Facebook. Och du har inte Twitter. Nej. Instagram. Inget av det där. Nej. Nej. Varför då? Nej, men jag har fullt upp med mail liksom. Men det är ju det handlar om. Det handlar ju bara om mig. Twitter handlar om mig, min Facebook handlar om mig. Mail med ett L efter. Jag har precis börjat med mail. Nej, men jag har mail och telefon liksom och djungeltrumma och sen så besöker jag folk och sådär. Men då träffar du folk i verkligheten? Ja, det händer fan faktiskt. Obehagligt. Men jag tänker, jag måste bara säga, det finns någon som låtsas vara jag på Facebook. Mm-hmm. Ah. Någon riktig dåre. Och jag har 6000 vänner typ. Och sånt där. Och han skriver som jag. Okej. Okay. Hur känns det då? Sådär va. Ja. Så polare till dig bara, du, jag skickar till dig på Facebook. Fan vad du är sur där. Ja, just det. Va? Precis. Men kan du inte känna, alltså sociala medier idag är ju nästan som att vägra börja använda mobiltelefon när det begav sig, när det kom. Alltså kan du känna dig på riktigt utanför ibland, att du inte liksom är med i surret i lunchrummet? Nej. Jag brukar gå och käka lunch själv. Så får de andra sitta och poka varandra på Facebook. Ja, exakt. Ja, det är ingenting du saknar i alla fall. Nej. Men du, sen har du någon annan liten fobi då, om vi ska kalla det för en fobi. Mm. Och det är ju toalettbesök. Toalettfobi, ja. Ja, just det. Vad är grejen med det? Om du undrar varför det ligger små högar i hörnen när jag har varit rum, så. Nej, men det är inte toalettfobi, men jag gillar inte offentliga toaletter. Du undviker dem helst? Ja, gå in och pinka går ju bra. Ja. Men inte det andra. Nej. Då åker jag helst hem. Det är inte så många som gör det, tror jag. Och sätta sig och göra nummer två kanske. Jag tror mer att ibland när man står i kö liksom, så tar det lång tid. Och sen man kommer in så känner man så här, fan, suttit och klubbat. Vad fan gör det på restaurang? Då ska det vara riktigt akut. Det är min tanke också. Jag trodde mer att du var lite så här basilskräcksinfluerad. Nej, det är mer att jag tycker det är äckligt liksom. Ja. Nej, basilskräck det har jag inte. Nej, det har du inte. Nej. Måste man så måste man, tycker jag. Det är väl bara... Eller? Ja. Är det bara jag som... Ja, men då ska du verkligen sitta långt ute. Långt ute. Inte långt inne. Jag ska nästan vara på väg redan. Du, vi har ju, dagens lilla ämne har ju blivit på grund av din bok. Så pratar vi lite så här obehagliga upplevelser. Om man har upplevt någonting som känns... Det behöver inte vara ett spöke, men någonting som har skrämt en. Ja. Har du några sådana erfarenheter? Jag blev jävligt rädd för en älg en gång när jag var liten och var sur och gick ut i skogen och satte mig och muttrade på en sten. Och så kände jag något så här i nacken, och så vände hon, så stod en jävla älg. På riktigt? Ja, på riktigt. Då var jag skiträdd, och älgen också, så vi drog åt varsitt håll. Var det därefter du tände eld på en myrstack? För det har vi också googlat fram. Jaha, ja. Okej. Okay. Jag var nog bara med, tror jag. Hur tänker man så här, nu jävlar ska de få. Man har ju alltså, djuren. Älgen får symbolisera alla djur. Ja.